I den här övningen så ska vi skapa 8 stycken olika versioner, konfigurationer. Den är färdigritad, den här detaljen. Och den har alla varianter, alltså alla features är klara. Så vi ska bara välja vilka vi ska ha i de olika konfigurationerna. Så vi börjar med att klicka här uppe på listan och dra ner den så att vi får fram konfigurationsfönstret. Så. Och då så börjar vi med att skapa vår första konfiguration. Add configuration, och den kallar jag för 100C. Det ska finnas en 100-serie nämligen. Och just den 100C då, den ska inte ha alla de här hålen, så vi ska leta upp dem och låsa dem som den inte ska ha, helt enkelt. Den ska den ha. En högerklickar, suppress. Högerklickar, suppress. Så här är den första konfigurationen. Så, och då lägger jag till en ny som heter 100S. Och här har vi då 100C och 100S. Den är baserad på den. Och den har ytterligare ett hål i den som ska bort. Så nu har vi 100C. Dubbelklicka. Och 100S. Då så. Går jag tillbaka till default. För att dra upp listan här lite så jag får plats med alla. Och nu lägger jag till en ny. Och den kallar jag för 200C. Och då ska vi ta bort låsa det som den inte ska ha. Upp. Det var fel. Det var den. Så. Där var den klar. Då tar jag och lägger till en ny som heter 200S. Och då är det det här lilla hålet. Den ska bort. Dubbelklicka för att kolla så att allting stämmer. Gör det, så går jag tillbaka till default och lägger till 300. Då ska vi se vad som ska göras på den. Den ska inte vara med. Och inte heller den. Sedan så ska det här hålet vara mycket smalare. Det är den. Så jag dubbelklickar.
för att få framåt den. Och då ser jag att bredden är 20. Och den ska i den här serien vara 15. Och då kollar jag på vilka konfigurationer. Nu har jag inte gjort den andra 300. Men hade jag gjort det före jag började ändra här så. Det kan jag faktiskt göra. Så att jag. Vi väntar med den. Och så gör vi en. Lägger till en konfiguration då. Den ska då heta 300S. Så jag klickar tillbaka till den. Så ska vi leta upp den. Det var den där. Och ändrar vi måttet. Det skulle vara 15 på 300-serien. Så då väljer vi även den andra. Så. Dubbelkolla. Rebuild, ja. Ska vi se om det blir detta nu. Ja. Och så slutligen så är det 400-serien. Fast det gör inte så mycket. Jag utgick ifrån den här. Men den ska bort. Ja, ni ser. Det gick inte så bra va? För jag utgick ifrån den här 300-serien. Jag glömde att ändra till default. Så vi ska se. Om jag kan fixa till detta. Jag behövde lämna den konfigurationen för att kunna ta bort den. Nu är jag på default och nu kan jag lägga till en ny. Så. Och så den sista 400S. Och då är den lilla volume control som ska gömmas. Så. Då har vi en.
200-serien och 300-serien och 400-serien. Så, alla åtta i en och samma fil.